Vem spökar, Alfons Åberg? Av Gunilla Bergström. Här är Alfons Åberg, fem år. Såklart det inte finns några spöken, säger han. Det vet han. Och inga monster och mystiska marsmän heller. Såklart. Det är bara i TV och filmer och sagoböcker. Men ibland glömmer Alfons det. Som nu. Det är kväll och han skyndar sig hemåt för det har börjat mörkna. Det finns inga spöken, vet Alfons. Såklart. Men om de finns så kommer de nog i mörkret mest. Därför är han farten. Pappa har inte kommit hem än. Det känns inte som vanligt här hemma. Det är ensamt. Och möblerna känns annorlunda. Bara pappa ville komma snart. Värst var det går långsamt. Och så konstigt tyst överallt. Nej, det är inte tyst. Det var något som hördes. Alldeles nyss. Något prassel eller susande? Något mystiskt monster kanske? Det finns inga monster! Vet Alfons. Såklart. Men om de finns så kommer de nog mest när man är ensam hemma, tänker han. Och gömmer sig bakom draperiet tills pappa kommer. Pappa bara skrattar åt spöken. ”Äsch, spöken!” skrattar han och viftar med armarna så kaffet välter och fläckar ner både duken och servetten och tröjan och skjortan. ”Äsch, det finns ju inga spöken och monster.” Nästa gång du tänker på sånt ska du bara läsa min ramsa, så här. ”Stick du stygga spöke, för du finns ju inte.” Säg det lugnt och tydligt några gånger så ska du få se att man slutar tänka på dem. Sen måste pappa tvätta duken och tröjan och allt som är nerfläckat. Han ber Alfons kila ner i källaren och hämta cykelpumpen. Så slipper vi leta imorgon när det är bråttom, tycker pappa. Källaren? Oj då, tänker Alfons. Källaren är mörk, för ena taklampan är sönder. Man ser inte så bra. Det är mycket grejer här. Konstiga saker. Gamla kläder, resväskor, skidor och lådor och kufiska möbler. All möjlig bråte. Nej, man ser inte så bra. Och han hör något som prasslar. Så då går det väl nog kanske säkert inte att finna rätt på en cykelpump i allt det här. Men så läser han pappas ramsa. Stick du spöka stygge! Nej. Fel. Spök du sticka... Nej. Lugnt och tydligt skulle det sägas. Stick du styga spöke! För du finns ju inte! Och ramsan hjälper. Den här gången också. Och nu ser Alfons. Prasslet var ju på hans egen fot när han klev på en packe tidningar. Cykelpumpen hittar han genast. Han har bråttom tillbaks upp för att ge den till pappa. Nu har trapplyset slocknat. Och Alfons når inte att tända. Då tänker han på spöken och monster igen. Men han läser ramsan. Stick du spygga stöke! Hemma är det också mörkt. Först ska Alfons genom kappvrån. Sen genom den mörka hallen. Nu är han i vardagsrummet. Och här! Se, balkongdörren står öppen och ett vitt spöke sträcker sig efter honom. <gärna> Genast säger Alfons ramsan. Men spöket försvinner inte. Det är kvar. Vem pratar du med? Mötter du fru Olsson? Frågar pappa när Alfons kommer med cykelpumpen. Ett spö... spö spöke! Säger Alfons. Äsch, de finns ju inte. Jo, pappa. Det var ett spöke. Vid balkongdörren och han går inte fast man läser ramsan. Men pappa svarar sitt vanliga Äsch, gå tillbaks och se ramsan en gång till. Jag lovar att inget spöke finns där. Tänd lampan också. Det gör Alfons. Men spöket är ändå kvar. Nu skrattar Alfons. Han ska skoja med pappa. Spöket är kvar ändå, pappa ropar han. Åh, oh, nej! suckar pappa bort från vardagsrummet. Försök med ramsan igen. Nej, det hjälper inte. Här är fullt av spöken som inte sticker. För de är fast. Och det är ditt fel, pappa. Detta kan inte pappa tro på. Han måste komma och titta. Alfons pekar på balkongen. Se själv! massor med spöken och de kan inte ge sig iväg. För det är du som har satt fast dem med klädnyporna. Jaså, sådana spöken? Tvättspöken, skrattar pappa. Sådana spöken försvinner inte för min ramsa. De är kvar, för de är inga spöken. Bara vanlig tvätt som hänger till tork på balkongen. Men de riktiga spökspökerna, de försvinner alltid när man vill. För de finns ju inte. Slut.